Hej! Hej och välkommen till DD's Garage. Mitt namn är Danny. Idag är vi tillbaka på den här EU-mopeden Valtian som har gjort någon film på förr. Och är ni nyfikna på de filmerna när vi har gått igenom motorn och fixat gasvajer och allt sånt där, där ligger en länk uppe här nu. Men jag såg före filmen att jag ansåg att den var klar. Men jag har varit ute och kört lite med den och det finns en sak som retar mig ganska mycket. Och det är hastighetsmätaren inte funkar. Jag tänkte först att jag skulle strunta i det, låta det vara, inte bry mig, titta bort. Men jag måste kolla om det går att få den till att funka. Det känns slarvigt att bara lämna det, om det går att fixa det. Och så tänkte jag att det kanske finns någon där ute som har samma sorts moped. Den ser väl ungefär likadan ut, alla mopeder som har vajat till hastighetsmätaren. Så att de kanske har något fel, så jag tänkte att fixar jag det här, då kanske jag kan hjälpa någon som har problem med det. Så att jag tänkte att vi tittar om det går att fixa till det och vad det är för fel. För att jag hade ju sett det lite snabbt här sist när jag inte spelade in. Jag satte på borrmaskin här framme och själva hastighetshuset, det snurrar ju som det ska. Så det är någonting nere vid framhjulet som inte är rätt. Så att vajern är helt ända upp dit. Men vi slår väl en liten snabbkik på mopeden. Jag har väl gjort lite grejer på den sen sist i alla fall. Men vi slår en liten snabbkik och gillar ni filmen? Glöm inte bort att ge den en tumme upp. Men vi kör igång på en gång då. Ja, kom igen! Och en liten snabbkik på moppen som jag har fått gratis och bra. Det som jag har gjort sen sist. Jag har bytt olja i motorn har gjort och jag har bytt olja i slutväxeln. Och sen var det punka på bakhjulet. Så jag har haft isär det och bytt ventil har jag. Så det verkar att hålla luft. Det var någon liten puspunka. Det hållde ganska länge. Men när man började köra lite mer med den, då kände man att det försvann lite luft. Så att nu är det bytt och det är klart. Så att, men det var väl här framme någonstans. Men jag tar väl och snurrar lite på framhjulet. Så får ni hålla koll på hastighetsmätaren. Så att vi sätter fast den bak. Så vi får upp framhjulet i luften. Kom igen! Så vi ser om vi kan använda den här då. För att få ner mopeten lite här bak. Sen kanske jag ska ha in på andra sidan också. Ja, så det är då. Nu står den i alla fall hyfsat okej. Och framhjulet snurrar fritt. Jag har ju haft isär framhjulet allaredan för jag fixade bromsen, men det spelade jag aldrig in. Men den hade fastnat i åket och sen fick jag ta bromshandtaget ifrån den andra EU-mopeden. För det hade aldrig satt fast helt. Och nu snurrar det faktiskt helt okej. Gör det. Efter man har fått åk lite med den. Men vi kollar om hastighetsmätaren, om den snurrar eller inte. Får vi se, sänka ner bänken lite.
Då får vi se. Om jag snurrar lite på framhjulet, sen får ni hålla koll på mätaren. Det händer ingenting. Jag provar att ta borrmaskinen och koppla på vajern här på den. Så får vi se om det snurrar i mätarhuset eller hur det ser ut. Vi gör det lite snabbt. Får se då. Så det ser ut där. Den är fyrkantig så den passar i där. Men vi provar att koppla på borrmaskinen här så får vi se. Det klämmer vi åt lite försiktigt. Sen får vi se. Det verkar att funka. Då får ni hålla koll här om det går bra. Då kör vi. Hur fort kör vi nu då? Ja, det såg ut som att vi var uppe på 55 km i timmen. Men det funkar ju i alla fall åt det hållet. Så vajern är helt invändigt. Så problemet är att sitta här inne i. Så att vi tar isär och tittar om vi kan se någonting som är trasigt. Så där ja. Då har vi en tunn bricka på den sidan och på andra sidan har vi en ganska tjock eller lång. Hålla koll på dem. Vi tar det här till bänken och plockar isär och kollar vad det kan vara som är fel. Det var ju här inne den hade rostat fast. Men allting annat ser bra ut. Ja, vi plockar bort. För om den här skulle vara trasig. Då har jag en som sitter på den här. Visst är den röd. Men vi kanske kan få till det ändå. Men vi får se. Vi får se när vi får isär hur det ser ut. Får vi se då. De här armarna som sitter här. Den och den. Ska jag ta tag i de här kanterna. Jag vet inte hur bra ni ser det. Där och där. Ska de haka i. Så när hjulet snurrar runt. Då ska den ta med. De här med runt. Och de ska i sin tur. Vara kopplade till en liten snäckväxel här inne. Som ofta brukar vara stängt. Så man kommer inte åt den. Här sitter det. En liten låsning i slaget. Det frågan är. Hur mycket som har trasigt. Vi plockar så här, titta. Jag ska slänga på mig på handskar för det var ganska mycket fett i där. Då får vi se. Där sitter ju en tätning runt här. Den verkar i alla fall vara hel. Så det är inte på grund av det den har slutat att funka. Sitta. Ett låsklipp här. Se hur mycket vi kan. Nej.
Ja, lägger vi den åt sidan. Då får vi se. Vad som följer med. Det har satt en bricka uppe på. Man ser ju drevet som sitter här. Och det snurrar ju. Så man kan få i skruvmejseln. Man måste ha en lite större. Prova med den där. Ja, ser ni? Det snurrar där inne. Och alla tänderna ser ut att vara där. Och det snurrar lätt gör det. Det är ingenting, för den kan ofta fastna där i. Men den verkar att snurra lätt. Så den delen verkar funka. Det som kan bli ibland, det är att vad drevet sitter fast i botten. Det kan bli glapp. Då kan den liksom ramla ner. Så inte den får kontakt med den här. Här har vi problemet, säger jag. Den här ska dra med drevet med runt. Det gör den inte. Så här har vi problemet. Det hakar den i. Ja, det har vi problemet. Vi torkar rent lite av det här och får vi se hur det ser ut. Lägger det där. Så jag torkar rent det lite så det blir lite trevligt att hålla på med. Se om vi kan göra någonting åt problemet. Ja, man ser. Man ser sidorna här. Där också. Den ska sitta så. Men de har släppt i låsningen. Den ska liksom vara intryckt. Det är frågan är om går det att sätta i en skruv? Är det härdat? Är det inte går att borra i? Räcker det med att man klämmer ihop det här? Eller ska man ta en kärna och slå ner materialet lite? Det kanske är ett alternativ. För det här finns ju risk för att det här drevet ganska hårt. Jag får lyssna hur det låter. Ja, det var väldigt hårt det här. Så det blir tufft att borra i. Först så tänkte jag att man skulle borra och gänga i en skruv. För att få stopp på den här snurra. Men jag tror att det blir nu lite tufft. Att borra i. Vi försöker att slå in materialet härifrån in så det låser sig i de här spåren som är där. Och det är bara det som är problemet, att den snurrar dig i, eller bara. Ja, vi provar och sen vi kan få till det här. Ja, det var konstigt att den kan lossa sig där. Men det är klart, det har snurrat på ganska fort, ganska länge har det. Så att vi provar se om det går att rädda den. Finns ju risk för att det blir samma sak igen, men om jag har någon man kan komma åt med.
vill ju ha den så bra som möjligt. Skulle vara lite större den här, så inte den, och när jag trycker här, då ställer den sig upp så där. Jag kollar och ser om jag kan hitta en som passar lite bättre här i. Ja, nu när jag stod och skulle hitta någonting som skulle passa in i, då ramlar den isär. Det är nu meningen att den här ska sitta lös. Hoppas jag. Men det är nu för att den har snurrat så länge här på att den har satt fast sig. Var la jag trasan någonstans? Nu ser jag mig mycket bättre också. Hur det ser ut. Hur det är raka kanter på. Så att knackar vi ihop, platta till den där och där, då ska den ju funka bättre. Vi provar med det. Annars är det helt enkelt slitet. Så kan det också vara. Ja, det är fortfarande ganska mycket glapp igen. Jag skulle vilja ha den så den passar precis på. För den hålls ju inte fast med en bricka, gör den. Vi knackar lite till och sen vi kan göra den lite bättre. Jag tänkte först om man trycker ihop den. Men då blir den ju för stor. Runt. Lite till. Ja, nu vatten är bra mycket bättre. Var den. Vi provar att sätta ihop det igen. Då får vi se. Ja. Jag tror eftersom den har snurrat med så mycket, då är den lite slitet invändigt. Men jag tror som sagt inte det där ska vara något som helst problem. Där satt den väldigt fast i vår den. Den sidan tar vi. Och nu när vi är här, då tar vi väl och torkar bort allt det här gammalt fett och trycker in nytt. Det var inte så illa här inne, men vi tar väl och gör rent i alla fall. Men när vi ändå är här och sylla. Det verkar att sitta en bricka där inne också gör det. Men innan vi plockar ihop det, då när vi har i fett, då kollar vi om det funkar. Om jag nu snurrar på den här, ska den helst snurra med där. Och det gör den. Det gör den inte förr. Ja, då har vi fastnat där. Då kan vi ha i lite fett i den. Det
Det här kan ju bli bra. Vi provar att snurra lite. Och ja, alltihop följer med runt som det ska. Vi lägger väl lite fett här under brickan som ska dit också. Och den snurrar ju med runt ibland. Och sen den här. Om den vill som jag vill. Så där. Provar vi igen då. Nu är de med åt båda hållna. Det blir jättebra det här. Vi tar och monterar den här igen och se om det funkar. Ja, och jag har torkat rent det här också. Nu ser man inte de här klackarna som sitter. Man känner det ganska snabbt när man sätter dit den. Det ramlar den nu på plats. Gjorde den. Där går den inte på riktigt. Där. Så att vi monterar det här. Ja, nu har jag gjort rent de här grejerna och jag har fått lite fett på axeln. Vi får väl se om vi får in hjulet på plats. Det kan jag vara lite svårt ibland. Jag ska bara torka rent fingrarna. Då stoppar vi axeln på den här sidan. Och sen upp med hjulet på plats om det går på grund av bromsen. Och där ramlar lilla distanshylsan ut. Vi provar igen då. Det var den i på den sidan. Ska vi få på den där. Sen ska lilla brickan, den här tunna, ska på den där sidan. Men den där ska haka i här framgaffeln. Ligger den kvar? Japp. Där någonstans ska den vara. Nu är jag här framför min hubbe. Så långt i alla fall. Nu får vi nästan övertåla den lite. Lite försiktigt. Så där ja. Kolla så allting sitter rätt. Framdäcket snurrar. Dra åt den igen då. Då får vi se. Den ska i där. Dra åt den lite så inte den lossar. Så. Ja, då får ni hålla koll på hastighetsmätaren igen då. Och se om det blev någon skillnad eller inte. Jag hoppas ju det. Ja, då håller ni koll på hastighetsmätaren. Jag tror inte jag kommer upp över 50 km timmen. För nu går det via snäckväxeln där nere. Men
Jag ser ju lite dåligt här från var jag står. Om den vill som jag vill nu. Ser jag 15? Ja, 17 kanske. Det funkar nu. Ja, det var skönt att få igång den. Det var väl egentligen ingen problem, men det retar mig lite när jag var ute och körde med den att den inte funkar. Och det var lika, tankmätaren funkar ju inte heller. Men efter en liten stund, då började den att funka. Så att jag vet inte vad som hände om mätaren hade satt fast sig eftersom det var så mycket vatten i tanken. Men efter jag hade åkt med den en stund, då började den att funka. Och nu funkar den varje gång. Så nu funkar tankmätaren, hastighetsmätaren och larmet som jag inte vet någonting om. Och jag vet inte om ni tänkte på då när jag tömde tanken hur mycket skit det var i tanken eller mycket vatten. Jag har gjort i ordning en plastbit. För jag tror att det läcker in genom här och ner i tanken. Så därför gjorde jag i ordning en plastbit som man får ha så inte det kommer ner med vatten. För om man lämnar moppen ute, då fyller den tanken igen med vatten. Och det vill jag inte vara med om. Och den har jag bara satt ner så här. Den ligger löst ner bakom här. Så den sitter ju fast. Men jag tror att det håller undan det mesta av vattnet om det regnar. Så jag tror att det problemet är löst i alla fall. Eller jag hoppas det. Ja, jag tyckte väl att det mesta på den är som jag vill ha den nu. Den startar. Allting funkar, blinklyser, framlyser, baklyser, bromsarna. Ja, tankmätaren, hastighetsmätaren. Så jag är ganska nöjd faktiskt. Är jag. Och gillar du filmen? Glöm inte bort och ge den en tumme upp. Kom igen! Ja, det gick ju bra. Och fixa hastighetsmätaren. Det gick bättre än vad jag trodde. Jag var helt säker på att drevne in i skulle vara trasiga eller någonting annat. Så det var därför jag tänkte att vi har ju den röda i reserv. Om inte vi får ihop det, då kanske man kan plugga ihop en utav två. Men det var ju ett enkelt fel. Så att vi får väl se hur länge det håller, men skulle det gå sönder igen, då tar jag nu kanske svetsen och lägger på en ny yta och sen slipa till det så det blir 100%. Men just nu är jag nöjd. Vi får väl se. Och som jag sa, gillar du filmen, glöm inte bort att ge den en tumme upp. Och jag hoppas att den här filmen kan hjälpa någon där ute som har samma problem, då kan de laga det själv. Men då är det dags för mig. Önskar en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!